Kåberg, jag vill se ett bättre fokus där ute. Det är för mycket petande just nu. Och inga mera onödiga utvisningar. Men Emil tar väl aldrig några onödiga utvisningar? Tack mamma. Ta med mamma på Hockeyallsvenskan. Kontakta din klubb för ett riktigt bra erbjudande. Kaffe och sånt där, finns det här? Ja, du går ju inte på ner och sen så går du bort. Inte den här ingången utan nästa ingång så har du pressrum. Så att, ja, ni... Vågar man gå in där? Ja, jag gör det själv. Utan kreditering och det tror jag inget problem.